Välkommen till Plugget och Plugget Online. Det är procent och bråk som gäller. Jag tänkte vi skulle kika lite grann på hur man kan tänka när man bollar mellan decimalform och procentform. Hur man gör om från ena till andra och tvärtom. Om vi exempelvis har decimalform och ska göra om det till procentform. Kan vi ta ett exempel här. Om jag har 0,85 exempelvis, så står det ju här 85 hundradelar. Och hundradelar och procent är samma sak. Så det här kan jag då skriva om som 85%. Om vi går från andra hållet, om vi går från procent till decimalform då. Exempelvis om vi har 45%. Jag sa nyss att procent och hundradelar är samma sak. Procent betyder hundradelar. Så här står det faktiskt 45 hundradelar. Och skriver jag det i decimalform så blir det 0,45 sådär. Man kan också tänka så här. Man vill ha någon form av minnesgrej att hänga upp det hela på. Så fort jag går från decimalform till procentform, då ska jag multiplicera. Då ska jag multiplicera alltså för att få 0,85 till procent. Jag multiplicerar med 100. Gånger 100 i det här fallet. Va? Det är samma sak som att flytta kommatecknet två steg till höger och det blir 85. Om jag då istället går från procentform till decimalform så ska jag inte multiplicera utan då dividerar jag med 100. Jag delar det med 100 och får då 0,45. Så det kan ni ha som lite minnesregel. Tackar!